Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Jag hoppas att allting är bra med er och att ni har en härlig sommar. Idag ska vi göra en video som jag har sett fram emot att göra så himla mycket. Och det är för att ni kommer vara en så stor del av den. Det var nämligen så länge sedan jag gjorde en Q&A där jag svarade på era frågor. Och jag kände att det är fasen läge nu. Så häromdagen bad jag er på min Insta-story att skicka in frågor till mig. Det kunde vara frågor vad som helst. Och jag har fått jättemånga frågor av er och jättemånga spännande frågor. Oj, oj. Vissa frågor märkte jag var väldigt populära. Alltså frågor som många undrade. Så jag tror det var någon fråga jag fick typ 50 gånger. Alltså exakt samma fråga. Så den frågan kommer jag absolut vara med. Och vissa saker var... Ja, men väldigt så här blandat och olika, så jag tror det kommer bli väldigt kul. En annan sak som har gjort att jag har sett fram emot den här videon så himla mycket är att den är i samarbete med Look Fantastic. Och Look Fantastic är en återförsäljare av smink och hudvård och hårvård, alltså typ allt inom beauty. Och jag har fått hem en enorm låda från dem med massor av smink. För jag tänkte att jag medan jag svarar på era frågor ska göra en liten look med smink från dem. Och jag har självklart en rabattkod till er. Linda Marie ger 20% på så många produkter hos Look Fantastic. Alltså nästan 12 000 produkter kan du använda den koden på. I min textbox så har jag lagt in all information, både min kod och en länk till Look Fantastic. Där alla de här nästan 12 000 produkterna som min kod gäller för är samlade. Så klicka in där och kika runt lite hos Look Fantastic. För alltså de har så mycket. Alltså oj oj, jag kan sitta där i timmar och bara yes, den där. Men nu tänkte jag att vi ska köra igång. Så jag tänkte att jag ska plocka upp allting här. Och så visar jag efterhand som jag använder det. Vad det är. Men gud, wow. Den här boxen. Den är mina drömmar. Jag börjar som vanligt med att sätta upp mitt hår för att både slippa ha det i ansiktet men också för att jag håller på att bli kokt. Alltså det är så himla varmt här inne. Och jag vill inte riktigt ha öppet balkongdörren. För då hör man ja, bilar och annat. Annat som man inte vill höra i den här videon helt enkelt. Så där. Jag tog er också lite närmare för jag tänkte att ni ska få se mer noggrant vad som händer i mitt ansikte. Och innan vi börjar med den första frågan så tänkte jag att vi börjar med primer. Jag har en primer från NARS som heter... Radiance Primer och den här har SPF 35 och det tycker jag är så himla bra för att om det är något man inte får glömma, speciellt nu på sommaren men egentligen året om, så är det SPF och att då ha det i sin primer redan är ju superbra. Och den första frågan som jag tänkte svara på som jag såg att ganska många har ställt, det är inte den absolut mest önskade, den kommer vi till, oj oj, men det är en fråga som ändå många har ställt och det är: om du inte jobbade med YouTube eller som influencer, vad skulle du jobba med då? Och det första jag tänker på när jag får den här frågan, för att jag har fått den här frågan innan, är att jag inte tror att alla kanske vet att jag faktiskt har en utbildning och har jobbat väldigt länge med flera olika jobb, men jag har jobbat specifikt med ett jobb tidigare. Det är inte så att jag har jobbat som influencer jättelänge och bara shit, vad skulle jag göra annars? Utan det är snarare tvärtom att jag har jobbat med något annat jättelänge. Och nu har råkat komma in på den här banan. Jag ska bara plocka upp så länge. Jag har en ny sån här liten beauty sponge. Blending sponge. En svamp helt enkelt för foundation som jag brukar använda till. Och jag har också en ny foundation. Och den här heter Sheer Glow Foundation från NARS också. Jag har den i färgen Light 5 Fiji. Jag ska bara springa och blöta ner min lilla sponge. Swoosh sa det bara, så hade jag blött den. Och nu blev den jättestor verkligen. Och jag har inte testat den här spongen innan, men jag gillar att den har både så här mjuka, runda sidor och ganska platta och skarpa sidor. För det passar till många olika ändamål. Jo, det jag skulle berätta är att jag ju faktiskt är utbildad journalist. Jag har gått 3 år på det som förr hette Journalisthögskolan, men som nu heter JMK här i Stockholm. Och jag har tagit en kandidatexamen i journalistikvetenskap. Och jag har jobbat jättemånga år som journalist. Jag har jobbat både på lokaltidning i Skåne, på en tidning som heter Norra Skåne som är i Hässleholm. Där var jag ute och gjorde jättemycket så här mysiga reportage om typ hembygdsparker och ja, olika fik och aktiviteter. Och ibland höll de på med olika saker i kommunen som jag var där och frågade om och så. Jag har också jobbat på Laholms tidning i södra Halland. Som också var supertrevligt. Och sen i Stockholm så har jag jobbat på både Aftonbladet,
Expressen och Allermedia. Så att jag har jobbat ganska många år som journalist. Jag började som det när jag var 20. Då fick jag mitt första sommarvik. Och sen jobbade jag med det fram till förra året egentligen. Så det är bara knappt 1,5 år. Alltså 1 år till 3 månader som jag har jobbat som influencer eller så egenföretagare slash författare slash youtuber. Men på många sätt tycker jag att mitt nuvarande jobb är typ samma jobb som jag hade fast roligare. För att det går fortfarande ut på att skapa så text, att skapa video, att skapa bilder, att få någon slags intresse och nå ut till folk och typ få klick. Till viss del handlar det om som att sälja tidningar, så handlar det fortfarande om att till exempel få tittningar här på YouTube och så. Helt enkelt att man når ut till folk med det man skapar, oavsett om det är artiklar eller om det är en YouTube-video så. För mig handlar influensandet väldigt mycket om att skapa grejer som gör er glada och som liksom, ja men som når ut till många och som kanske kan påverka och förändra någonting för folk. Så det var väl egentligen ett långt svar på en kort fråga. Jag skulle nog jobba inom media på något sätt annars. Kanske ja, som journalist, men annars kanske inom PR eller inom TV eller radio eller så. Nu blir det lite concealer och jag ska använda den här. Alltså alla de här produkterna är nya för mig, men saker jag har varit väldigt peppade på som jag har sett att andra har provat och bara oj oj, den där vill jag prova. Och den här är då Naked Skin Weightless Complete Coverage Concealer från Urban Decay i färgen Fair Warm. Och den ser ut så här. Nästa fråga jag tänkte ta med är en fråga som jag egentligen tänkte typ radera, bara nej, jag vill inte prata om det här. Och det är frågan om jag föreläser fortfarande. Jag har inte gjort det på ganska länge. Och det är inte för att jag inte får några förfrågningar om att komma någonstans. Det är inte heller för att jag inte vill träffa er till exempel. Utan det är för att jag mår så dåligt av att föreläsa. Alltså det är det värsta jag vet. Och det låter kanske jättekonstigt, för att jag har inga problem med att till exempel sitta i TV och prata. Eller sitta i radio eller i en podd och bli intervjuad. Och jag tycker det också är lite jobbigt, det gör jag faktiskt. För att jag får sånt påslag av prestationsångest som jag ju verkligen lider av. Det är något jag lider av och har lidit av hela mitt liv. Och som jag har blivit mycket bättre på att hantera. Men som verkligen sätts igång i sådana situationer. Alltså det här med att stå ensam inför andra människor som sitter helt tysta och tittar på en. Och jag får typ hjärtklappning nu och bara prata om det. Jag mår inte bra av det. Jag klarar inte det. Och jag önskar verkligen att jag gjorde det. Det var ju en sak jag tänkte att, alltså när jag slutade på mitt jobb och skulle börja då med mitt egna företag, så tänkte jag ju såhär, jag bara, ja men skriva böcker, hålla på med YouTube och Instagram, föreläsa. Det är de sakerna jag ska jobba med och som ska få liksom allting att gå runt och som är det som jag tror att jag vill göra just nu. Och jag var jättepeppad inför min första föreläsning som jag hade i Eslöv i juni förra året. Superpeppad och jättetaggad. Fram till typ en timme innan. När jag fick panik. Jag ville inte göra det. Så sen efter det så hade jag inga fler föreläsningar inbokade. För att jag hade inte velat boka något förrän jag hade gjort en. För jag ville se hur det kändes lite så. Så jag bara nej, det blir inga fler. Jag ska bara öppna. Jag har fått ett helt borstkit från Sigma här. Jag har aldrig testat deras borstar, men jag har hört att de ska vara jättebra. Och det är allt från så här ansiktsborstar till mindre ögonborstar och sånt. Så att jag öppnar dem jag behöver nu för att lägga lite puder. Och mitt puder jag ska använda är det här från Bare Minerals som heter Original Mineral Veil. Så jag bokade inga föreläsningar på hela sommaren. Och typ tackade nej till alla förfrågningar jag fick. Och sen i september då så bröt jag ju fingrarna på båda händerna. Och blev gipsad på båda händerna. Och i slutet av den, liksom de 3 veckors gipsen, så hade jag fått några till förfrågningar om föreläsningar. Och då var jag så här, bara jag blir av med gipset så kommer allting bli bra. Alltså då kommer det kännas jättebra.
Så jag vet inte riktigt vad min logik var, men jag kände väl typ att jag bara ville ut och göra allt som jag var tvungen att ställa in när jag var gipsad. För jag ställde in massa så här boksigneringar och sånt då, för att det gick inte att signera med två gipsade händer. Och då kände jag väl typ att, ja men när jag får av gipset, då ska jag ta igen för all förlorad tid. Jag ska till och med börja göra föreläsningar igen. Så då tackade jag ja till två stycken, en i november, en i december. Och sen när det var dags för den i november, jag hade sån panik. Alltså jag ville bara att den dagen inte skulle komma någonsin. Och sen visste jag då efter den, att jag hade genomlidit den, att jag hade en i december också. Och alltså det var inte kul. Ja, det var jättekul att träffa er, alla er som kom på de här föreläsningarna. Det var jätteroligt, det var det enda som var kul. För att jag älskar verkligen att träffa er och jag älskar att göra så här, men bara boksigneringar eller meet and greets och sånt. För att jag tycker om just själva mötet med er. Men jag tycker inte om att stå helt ensam på en scen där alla tittar på mig och liksom alla ska vara tysta så här en halvtimme och jag ska bara prata. Och jag tror att det är för att jag hatade verkligen att prata inför folk i skolan, för att jag gick i samma klass i hela min grundskola och folk var inte så jättesnälla mot mig i den klassen alltid. Och när det kom till att redovisa sånt, alltså det var ju inget man såg fram emot, för det var ingen som var så här aspeppad på att höra ens föreläsning eller redovisning var det då, utan tvärtom. Det var alltid väldigt förknippat med ångest och att det var något man skulle genomlida och inget man såg fram emot liksom. Och även fast jag vet att ni som kom på mina föreläsningar eller ni som har kommit på dem jag har gjort har varit där för att ni tycker om mig och för att ni faktiskt är intresserade av att höra vad jag säger och att ni kommer ju liksom helt frivilligt dit, det är ju inget tvång som det är i skolan, så har det ändå känts jobbigt, alltså inte kul. Alltså så pass jobbigt att jag liksom har storgråtit i bilen på väg till de här föreläsningarna och bara, jag vill inte. Så jag har skämt lite över att jag mår så dåligt av föreläsningarna. Min bästa lösning på hur jag ska kunna göra de här föreläsningarna utan att föreläsa är att jag gör dem som samtal istället, att det alltid finns någon som intervjua mig, för jag har gjort flera sådana författarsamtal i år och det tycker jag är jättetrevligt. Och då är det ju då att ja, men någon på plats intervjuar mig och ställer egentligen inga speciella frågor utan bara så här låter mig prata själv egentligen och ställer bara lite där, så att det blir lite av ett samtal, för då känner jag mig inte så ensam. Nu ska jag använda den här som heter Sculpting Duo från Illa Maska och jag har den i färgen Lumos och Heliopolis. Och till den tar jag den här borsten som heter Tapered Face F25. Gud, alltså, det är så svårt att sminka sig samtidigt som man pratar, för jag tappar typ tråden hela tiden. Så jag tänker att jag varvar lite mer nu istället och gör ett sak i taget. En sak som jag har fått jättemycket frågor om, det är lite blandade frågor, men det är mitt förhållande och Emil. Så jag tänker att jag kan ta några av dem nu och ska vi ta några till om Emil sen. För att, oj, det är jättemycket. Ni vill veta allt, allt om oss. En fråga som har kommit mycket, men som jag känner att jag har svarat på väldigt mycket. Nu ska jag förresten öppna en ny palett här. Som är både rouge och bronzer och highlighter i. Och den heter Afterglow Palette från Urban Decay. En sak som jag fått jättemycket frågor om är hur vi träffades. Och det har jag ju berättat om ganska mycket tycker jag. Det finns ju faktiskt en hel video här på min kanal. Jag kan länka den i min box. Där jag och Emil berättar om hur vi träffades och hur det gick till. Men jag kan väl säga som så att det var 4,5 år sedan. Det var på ett event som TV3 hade. Och Christian Täljeblad hade en del av mötet att göra. Men resten får ni veta i videon, tänker jag. Och jag såg nu att det var väldigt mycket frågor om Emil, så jag tänkte att jag gör det enda som är rimligt och kallar in Emil så att han också får vara med och svara på de här. Så där, nu kom Emil också in här. Det gjorde jag. Ja, jag tänkte att Emil... Från sidan om du vill veta. Sidan. Det var inte rakt bakifrån, utan jag kom in från sidan. Rakt bak. Ja, inte rakt. Nej, men jag gjorde som jag ville. Ja, för att jag kände att Emil, jag har fått så mycket frågor. Så
som också angår dig. Men var det inte fråga om dig, det skulle ha? Jo, det var mycket frågor om mig också, men det var väldigt många frågor som var med mig och dig. Då är nästa fråga, det är ju sig till mig. Mm. Visste du att Emil var Emil Assergård när ni träffades? Och det är väl både ja och nej. Ja, men det visste du. Ja, alltså... Hon hade stalkat mig på Facebook i flera veckor. Ja, men... Hon hade gått in och dräglat över bilderna, mina profilbilder, mitt hår. När jag hade rakat hår på sidan av tandborste på huvudet. Älskar den looken. Den looken hade hon gått in och dräglat över och tänkt att det där är min nya bad boy jag ska smälla på. Det såg verkligen ut som en bad boy. Och jag har aldrig smält på. Herregud. Nej, men jag visste... Typ vem du var. Ja. Alltså jag visste ju att du var kompis med Christian. Mm, för att jag hade skrivit om, för jag skrev ju väldigt mycket om Paradise Hotel när jag jobbade på Expressen. Och jag gjorde det då när vi träffades. Mm. Och därför kände jag Christian. Och jag hade skrivit om, för ni hade gjort en låt tillsammans då. Mm. Eller en cover på den här snappen och snippan. Otroligt mästerverk måste jag säga. Men då hade jag ju bara intervjuat Christian, jag hade ju inte intervjuat dig. Nej. Men jag hade ju sett dig i snappen och snippan videon. Och då tänkte du wow. Wow, honom ska jag ha. Nej, nej. Men jag hade också sett, eller jag hade hört en låt av dig i Paradise Hotel. Mm. Jag råkade sälja min bästa vän. Emil var ju inte någon kändis så. Nej, och det är fortfarande inte, jo, ska jag säga. Men jag är kända i låtar nu. Så. Visste du vem jag var? Ja, jag visste att du var journalist som du var då. Eftersom jag hade stalkat Christian. Mm, det visste jag att ni hade pratat mycket med honom. Det var det enda jag visste, men jag, när jag träffade dig så visste jag inte att du var du. Koppla inte ihop det. Jag trodde att du var en praktikant där på. Ja, men tyckte jag såg så ung ut. Mm, tyckte så ung och livsfarlig. Vad är livsfarlig? Du var lite smög på där. Smög jag på? Mm. Där? Det fanns en liten connection redan direkt. Ja, det fanns det. Men jag tyckte inte att det var för att jag smög mig på dig. Ja, jag tyckte. Det får man ju tolka som man vill. Men det var connection direkt faktiskt. Och det är också en fråga här. Vad vi föll för när vi träffade varandra. Jag föll för att du var full. Jag var väl verkligen inte full. Nej, men det var väl bara att man kände väl att fan vilken trevlig, härlig människa. Vilken glädje, vilken look. Vilken look? Nej, men alltså hela grejen. Vad hade jag för look? Om du hade praktikantlooken sa vi nyss. Nej, men det var någonting med dig bara som jag tyckte om. Jag tänkte fan vilken härlig människa. Och sen så var det liksom, det var inte så att vi bara smällde på varandra direkt. Gud vad du är inne på att smälla på. Det gjorde vi verkligen inte. Det var typ det jag föll för med dig på riktigt så här. För att vi träffades på en torsdag och du kom hem till mig på fredag och stannade till på söndag kväll. Och på hela den tiden, du åker ur bild. På hela den tiden gjorde vi inte ens så här mycket nu. Alltså nej, vi pussades inte. Vi hängde bara. Vi kramades kanske när vi sa hej och hej då. Ja, och vi höll inte handen. Alltså vi sov tillsammans och pratade jättemycket. Och för mig var det verkligen så här första gången jag träffade någon. Som var faktiskt intresserad av att höra tips till er killar. Höra något om mitt liv och inte bara vara intresserad av att vi ska klara av oss direkt och nej, sen åka det, hem alltså, innan. Man må ju lära känna en energi när man bara kör på, känner jag. Alltså, ja, men det nej, men överlag man tänker att det är självklart, men det är inte det. Jag hade inte träffat någon innan det som faktiskt var intresserad av att typ fråga mig saker. Du berättar ju jättemycket om ditt liv. Emil satt och visade en massa videos från där han kommer ifrån. Jättekul typ för dig. SVT Västernorrland. Mm. Och här är vårt ålderdomshem där jag kommer från. Jag bara, åh vad fint. Ja, det var speciellt. Jag det var fint. Jag flög i mig riktigt. Men... Vilka av Emils låtar är skrivna om dig? Den där frågan är svår. För att, spännande. Alltså Linda Marie är ju ändå, alltså allt som jag har skrivit inte de första låtarna jag släppte när vi gjorde det tillsammans, men mycket. Du är ju influerad i många låtar. Är jag? Man blir ju väldigt inspirerad. Du är ju en stark person. Och det är, jag säger så här, det är mycket ni inte får se på YouTube kanske. Som Linda Marie också har. Vad menar du? Nej, jag behöver inte säga något mer. Du är otydlig. Ja, det kan vara otydlig. Men det, Emil tycker att jag drar mycket snuskskämt. Det är sånt jag inte gör för YouTube. De låtar som absolut är om dig då, det är ju Intima. Det är liksom en liten flört. Med, eller alltså låten är en liten flört med första gången vi träffades, eller inte första gången vi träffades egentligen, men liksom, men lite det stadiet där, när vi började träffas och sådär. Vem ska ta första steget? Blir det någonting av det här eller? Vem tog första steget? Ja, det var ju båda tycker jag. Ja, det tycker inte jag att det var något. Vi är ju väldigt jämställda i relationen ska jag säga. Ja, det tycker jag också. Leva livet är ju om dig. Mm. Lova mig är ju absolut en låt som är skriven till dig.
klä av mig också lite. Det är också lite som intima, ska jag säga. Alltså varken den eller intima visste jag ju vad om mig innan. Oj, oj. Så det är väl de fyra låtarna framförallt, ska jag säga. Jag håller på med mina ögonbryn bäst. Jag använder... När får jag mina ögonbryn? Ja, NYX Microbrow Pencil. Pencil. Passar den bra till mig. Två till då. Yeah. En positiv och en negativ, skulle en jag negativ, säga. Oj. Vi börjar med en negativ. Ja. Eller så här, som det kommer ju bli inte så kul. Nej. När går ni varandra för nerverna? Jag kan börja. Mm, börja. Jag ska säga att den saken som går mig mest på nerverna, eller typ egentligen den enda saken som går mig mest på nerverna, vet du vad det är? Nej, för det är att jag har ett extremt så här, kontrollbehov. Mm. Alltså jag vill ju veta, om vi ska göra någonting, jag vill veta tid, plats, vilka kommer vara där. Mm. Alltså när ska vi göra det här, när ska vi vara på nästa sak. Mm. Jag vill ha liksom så här ett schema på saker. Det som stör mig då är att Emil är helt tvärtom. Emil är ju sån här som bara, det löser sig, det ordnar sig, det blir bra, vi behöver inte bestämma något där. Lite man gärna är. Nej, då får jag panik, för då känner jag att då är det ju jag som måste lösa det för att det ska lösa sig. Och samtidigt så är det en jättebra kombo på ett sätt, för att vi behöver ju lite av varandra. Ja, så jag behöver ju chilla mer, och jag tycker jag har börjat chilla mer med så här, för din del också, att du har blivit mycket mer så här uppstyrd. Jo. Så att vi möts lite på mitten, men det är ju det är absolut en clash liksom. Mm, vad stör du dig på? Eller så här, ja. När går jag dig på nerverna? När man, alltså ibland när du är trött och så. Mm. Och jag är liksom är taggad och försöker, och när jag faktiskt försöker vara strukturerad, de gångerna när du inte längre orkar vara det, och när jag, verkligen känner att det här är något projekt, det här ska vi lösa nu, jag är taggad, och så är du så jävla trött så att du ger upp allt. Ja. Och då börjar du bli som ett barn och liksom, du börjar liksom och retas och bli så här bråkig och jobbig liksom. Mm. Och då, för då känner jag att nu går jag in för det här 100% och nu vill jag ändå göra det här bra. Ja, och då har jag ju liksom och tröttnat jättebra, och gett upp, för då känner jag att jag har gått in för saker jättelänge och inte fått någon respons. Men då blir det så här retig, antingen är det jättebråkig eller så är det jätteretfull, och då, det kan jag, då går vi då. Då går du mig på närmarna. Alltså det jag ska säga, det är ganska sällan du går mig för närmarna. Ja, men det är samma, så vi träffar ju varandra typ 24 timmar om dygnet, det är ju liksom... Det är inte, jag känner att det är ganska få människor, alltså oavsett om man är par eller inte, som jag tror umgås så mycket som vi gör. Vi är ju med varandra i princip varje dag. Den allra sista frågan, som är till dig och till mig. Ja. Det är egentligen en kombination av typ 50 frågor, för det var den frågan som flest ställde. Och det var egentligen, har ni planer på att skaffa barn, gifta er, skaffa hus och skaffa husdjur? Oj. Så vi kan börja. Har vi planer på att skaffa barn? Den här frågan är typ den vanligaste vi får hela tiden. Och jag tycker att det är lite tråkigt att få den hela tiden. För att för oss är det inte en känslig fråga, nej, i alla fall. Men så. För många är det det. Till exempel om man kanske försöker skaffa barn och det inte går. Nu, vi försöker inte skaffa barn. Nej, vi har inga planer på barn liksom, de närmaste åren. Jag tror att vi båda känner väl att vi vill ha barn någon gång. Men inte så här nu. Nej, alltså jag vill inte vara någon jävla frånvarande idiot än i mängden. Nej, förlåt. Men jag vill inte vara det, och jag känner bara att jag har inte tiden att ge överhuvudtaget. Nej, alltså det är väl samma här. Och det är väl lite därför vi inte heller, som svar på djurfrågan, inte för att jämföra ett djur med ett barn. Inte, men det är fortfarande en levande varelse som behöver tid. Mm. Och jag känner att vi har knappt tid att ta hand om typ blommorna vi har. Eller oss själva. Och jag känner att det är inte så rätt att skaffa ett djur eller ett barn eller någonting som behöver ens fulla omtanke. Nej, precis. När man inte har tiden. Nej, så är det. Och hus, det är inte så aktuellt just nu heller, känner Nej, jag. Inte precis. Vi har precis köpt lägenhet. Precis, man får väl... Och precis börjat komma i ordning. Ja, precis. Så att det får vänta. Ja. Men hus vill jag absolut ha. Ja. Jag är skittaggad. Ja, jag med. Då vill jag ha en pool. Ja. En katt. Det är jag minns det, den sista var bröllop. Ja, just det. Vad säger du? Ska du få på en ring på mitt krokiga finger? Det här känner jag också, där vi snackar om att vara ett jämställt förhållande. Ja. Jag tycker jag är ändå modern. Jag tycker inte att det är jag som måste fria heller. Nej. Det tycker jag inte. Nej, jag vet. Så att jag känner bara att det är väl upp till den som kommer på det först. Liksom. Control freak, den där passar dig som handen i handsken. NYX control freak, det är till ett brinjäl. Ja, perfekt namn. Vi vill ha ett rejält bröllop som verkligen... sätter färg på verkligheten. Nej, men vi vill bjuda så många och vi vill få en grym fest och en grym bröllop och jättefint bröllop. Det känns som att vi är väldigt överens
Alltså med hur vi tänker kring bröllop. Alltså båda vill ha ett stort och man vill ha det. Jag känner att om man förlovar sig då är det verkligen för att man vill gifta sig liksom. Nej men jag tror vi väntar några år till får vi se. Ja, jag känner alla de sakerna är saker vi vill ha någon gång i livet men ingen av dem nu. Nej. Nu vill jag bara ha dig. Mm. Och nu. Glöm inte att subscriba på Linda Nois kanal. Jag tänkte jag skulle ta er lite närmare nu. Väldigt mycket närmare. För att jag tänkte göra ögonskugga nu. Jag har en palett från Urban Decay som heter Born to Run. Den ser ut så här. Det finns en massa rosa, lila, orangea, gröna, blåa toner. Alltså de har allting i den här. Så jag gör en liten ögonlook nu. Och sen fortsätter jag svara på frågor direkt efter det. Tada! Jag använde den färgen The Weekender. Jag använde Punk och till slut använde jag Big Sky på locket. För jag tyckte att den var lite samma färg som min topp jag har idag. Och sen la jag en eyeliner med min favorit liner typ någonsin. Epic Ink Liner från NYX. Nu använder jag först en L'Oreal's Telescopic Black. Extra Black till och med. Mascara. Men en fråga som jag har fått mycket är ju vad typ nästa steg är. Nästa mål. Vad drömmer jag om och vad hoppas jag uppnå liksom. Och jag känner väl att just nu, för första gången i mitt liv, så är mitt mål att typ må bra och typ kunna ta det lite lugnare. Att kanske inte hålla på och hetsa mot en massa mål. Jag gjorde jättemycket så här listor, speciellt när jag var yngre, typ 20 saker jag ska uppnå innan jag fyller 20. Eller typ 10 mål att uppnå 2012. Och jag är typ lite trött på att ha sådana mål som hänger över mig. Som liksom, som jag ska känna att jag ska behöva uppnå för att det här året ska ha varit bra eller så. Men sen är det klart att det finns jättemånga så här jobbmässiga drömmar jag har också. Jag skulle jättegärna vilja göra en egen klädkollektion för så många storlekar som möjligt. Och det är också någonting jag kikar lite på just nu. Jag skulle också vilja göra en bok till. Och ni som kollar på mina vloggar har ju sett att jag i sommar har pratat om att jag har börjat skriva en bok. Och det har jag. Men jag tror att jag kommer att skriva lite mer aktivt på den i höst. Sen drömmer jag ju också jättemycket, lite i smyg, om att göra tv mer. Alltså jag skulle jättegärna vilja programleda någonting. Och avsluta sminkningen gör jag alltid med ett setting spray. Och idag har jag All Nighter från Urban Decay. Och med de orden tänkte jag bara tacka för mig och tacka för att ni har kollat på den här videon. Tack också till Look Fantastic som är en så härlig sida som jag verkligen tycker att ni ska spana in. Glöm inte att använda min rabattkod Linda Marie så får ni 20% på deras sortiment. Jag har länkat exakt vad koden gäller nere i boxen. Men som sagt, det är 12 000 produkter. Så passa på att kika in där och så hoppas jag att vi hörs igen om några dagar i en ny video. Ta hand om er nu och ha det så himla bra. Hejdå!